god mat. Jag är helt... varje gång så blir det bara bättre och bättre. Jag vet inte hur jag ska sluta. Det är helt underbart. Och som vanligt så är samtalen runt bordet så handlar det väldigt mycket om fiskätare och fiskätare väl och ve. Och det är också helt underbart. Nu tänker jag... först säger jag lite tråkiga saker och sen så tänker jag promota lite bra saker och sen så tänker jag be er prata om hur vi ska lösa de dåliga sakerna. Då börjar vi med de dåliga sakerna. Vi har haft, efter sommaren så har det varit ganska mycket prat om att i Fisksätra har blivit mycket mer droghandel och drogförsäljning. Och det har blivit påtagligt och det är fler och fler som... ser det och det samtalas på olika plan och nivåer om det hela. Och det finns ju massa sätt att hantera det. Man kan ju ha in poliser och vakter och så. Men det finns garanterat mycket bättre sätt att lösa det hela. Och de tänkte jag att vi ska sen prata om hur vi löser det. Och då tänkte jag passa på att... ta några tillfällen när vi kan prata om de här sakerna. Den 7 oktober, 7 november, jag har lagt ut det. Den 7 november, då kommer vi ha... finns det någon fisksätrapolitik? Då finns det chans att ställa frågor till politiker. De olika partierna är inbjudna, jag vet inte, Fritz... har alla tackat ja? Inte än, men de har någon dag på sig. Förhoppningsvis så kommer en representant från alla politiska partier i Nacka. Där ni får chans att prata om de här sakerna. Vad har de för idéer och hur vill de lösa det? Men det finns ju kanske lite andra frågor. Nu är det något som ringer här. Jag trycker nej. Så. Det kanske blir så här. Andra frågor och andra saker ni vill prata om. Där har ni chans. Den 7. Sen så den 14 november, det är alltså 7 dagar senare, en vecka senare. Då är det Fisksätra föreningsdag. Alla föreningar är inbjudna som vi har hittat. Om ni känner till någon, om ni inte vet att, om ni inte märker att ni har blivit inbjudna, så är ni här med inbjudna att delta. Det ni behöver göra det är att meddela oss på Fisksätra Folkets hus, så ställer vi i ordning ett bord. Alla lovade ett bord, en plats. Att få berätta om vad man gör så att man får träffa varandra. För de här nätverkande tillfällena, det är där vi lär känna varandra. Även om alla i Fisksätra säger att alla känner alla, så finns det då en chans att lära känna varandra ännu bättre. Och... dessutom så kommer det vara inbjudna föreningar och sådana som är verksamma i Fisksätra, som inte bor i Fisksätra. Så då får de lära känna er som bor här. Så det är ett jättebra tillfälle. Dessutom så har vi sagt att om man vill prata om sin förening, så kommer vi ställa i ordning mikrofon och så här på scenen. Och jag vet att det kommer vara lite samtal om just narkotika den dagen, men det kanske finns andra saker man vill prata om som är mer kopplat till sin förening. Och värva medlemmar eller berätta vad man gör eller om man har några event. Så har man ju chans att göra det då. Idag är det också officiellt våran ordförande LG Nilsson som är också chef för hamn. Han öppnar leksaksmuseum i Fisksätra. Så leksaksmuseet flyttar från Stockholm till Fisksätra. Han kommer vara chef för det. Och det är i deras ansökan för att få vara det, så är Fisksätra Folkets hus inkopplat. Så jag vet inte riktigt vad det kommer innebära, men det är väldigt bra. Så jag har vetat om det här talet och LG berättade för mig och jag har plågats, för jag har jättesvårt att hålla tyst. Bra. Men nu kan jag berätta. Det är superkul.
Vi gör ju jättemycket saker med kreativa platser, och det är därför att hålla sig uppdaterad så har vi en Facebook-sida som är väldigt aktiv. Vi har en hemsida som haltar, men vi försöker jobba upp den också. Men Facebook-sidan, där ser man väldigt mycket vad som händer framöver. Jag skulle verkligen uppskatta om ni går in och tittar för att, och delar med era vänner så att man får reda på vad som händer. En av de grejerna som står där och som är den nästkommande saken, det är den här dokumentärfilmen som kommer ha premiär på måndag. Så det är galapremiär, det är spända personer som har gjort stordåd. Så det kommer bli väldigt spännande att se vad som ska visas. Måndag klockan 7. Ja, ni får gärna komma upp och säga. Ja, och vad vill jag säga mer? Jo, jag ska nog inte säga så mycket mer. Ni kan, som har jobbat med det, kan komma upp och prata här. Men efter jag har pratat och de har pratat och musiken är igång och ni hämtar mer mat och kaffet kommer, så skulle jag vilja att ni pratar om det här med prata om det här med hur löser man ett problem när det börjar bli droghandeln, framförallt offentlig, öppen, alla ser den, polisen kan inte göra någonting åt det. Hur kan vi som är aktiva, bor här eller på olika sätt har verksamhet i etc. Hur kan vi göra för att komma åt det här och ändra det här? För att de flesta håller inte på med det här i Fisksätra. Det är några stycken. Och dessutom så är de inte från Fisksätra, de som kommer hit och säljer. Varför låter vi dem komma hit och sälja här? Hur ska vi göra? Det tycker jag ni ska prata om. Till maten. Det kanske inte smakar så gott att prata om det. Men det är saker som vi ändå måste lösa tillsammans. Nu. Så. Varsågod. Tack. Jag skulle säga något om det också faktiskt, i det här med drog. För att Fisksätra har alltid varit, alltså det har alltid gått så här. Upp och ner. Så det finns alltid hopp att vända på det. Det var inte länge sedan när det var så mycket positiv energi. Och det kommer nu också. Massor med positiv energi. Med det som händer här och med personer som finns här i Fisksätra. Men där måste vi stärka. Jag pratade just också med Efson som sitter där. Om att vi måste börja organisera oss mer. Och spåna på hur vi ska ta hand om de här sakerna. Hur vi ska fånga upp människor. För det där det handlar om. Att de här människorna måste fångas upp på något sätt. På ett positivt sätt. Vilket inte är det lättaste. Det är alltid jättesvårt. Men det finns alltid hopp. Och det som är svårt är att hålla det där uppe. För jag har ju bott här i 20 år. Men det var ju ett annat århundrade. Så att det var ett tag. Men som sagt, man måste försöka hålla det där uppe. Och det är där som det svåra ligger. Att det är ofta så att de som blir äldre kanske, jag vet inte, får ett jobb eller någonting. Och så kanske de försvinner ut. Och de har mycket att göra, såklart. Men det där kan vara svårt att behålla den där energin som måste finnas. Och att de äldre påverkar de yngre hela tiden. Och ja, men det är ett stort jobb, men det är också inspirerande att tänka på hur man kan göra. Men nu ska vi berätta om den här dokumentärfilmen som vi har hållit på med ganska länge. I snudd på ett år. Och det börjar egentligen med föreningen som ni får berätta om, som heter Unge Fiskis. Som hade en massa tankar om hur man ska jobba med unga och så. Och starta upp olika aktiviteter och event och sånt. Men där kom också idén till en dokumentärfilm. Och den började med en tanke om att det skulle liksom gestalta vad ni gjorde och sånt där. Men det liksom förändrades under gången. För att vi träffade, för att ni fokuserar ju också på nyanlända. Så. Och det förändrades. För när vi träffade de här personerna så hade de så mycket historier. Och de hade så mycket
bra energi. Och vi hade fördomar som vi fick fundera på. Så att det blev något annorlunda. Det var fortfarande kvar det som vi tänkte från början, men det blev någonting mer som det kom att handla om också. Och det är ju deras situation, och mest från Afghanistan. Deras situation där de inte har något ställe att kalla hem. Alltså, det finns inget land som är deras hem. Många afghaner har bott i Iran hela sin uppväxt som papperslösa. Alltså, de har inga rättigheter egentligen. Och sen har de kommit till Sverige, och de, det är ju en del som får uppehållstillstånd, men en del lever ju här egentligen på ett liknande sätt. De lever här utan att ha en, liksom, något pass eller någon legitimation eller någonting. Och de hamnar liksom i, det är därför en heter vi finns inte på jorden, för att de har liksom inget namn. Och det finns det ju många som kan relatera till i många delar av världen som inte har något land, som har antingen blivit fråntaget sitt land eller liksom inte tillhör ett land av olika anledningar, för att folk har bestämt vilket land de är och vilka personer som inte delar i det landet. Och det är ju ett extremt och stort problem som är väldigt svårt att lösa, men det jag ska säga är att det handlar i alla fall om deras situation och den känslan som de har där de blir kringflyttade på det här sättet och inte får någon fast punkt i tillvaro. Och nu vill jag att ni ska berätta också om Ungefiskis och om det här också, om ni vill. Ja, du har typ redan sagt allting som jag som borde säga, så... Ja, ja, jag pratar lite kort om Ungefiskis. Vi är en ungdomsförening som har funnits i nästan ett år. Och det vi skulle egentligen hålla på med är ju aktiviteter för barn och ungdomar. För att motverka liksom kriminalitet och droger och allt missbruk som är i Fisätra. Centret träffade vi de här ungdomarna från boendet. Vilket har varit liksom en sjuk resa under det senaste året, från att man lär känna dem lite små till att veta deras största problem. Och det har varit någonting som är väldigt oförglömligt. Alltså, vi kommer inte glömma de här sådana människorna. Vi vill jättegärna hjälpa dem och kanske kan starta någon namninsamling och alltså, protestera. Att de här killarna, alltså det är inga killar som förtjänar det här, tycker jag. De är väldigt snälla, de är väldigt skötsamma och alltså, det är jättesynd om dem. Jag tänkte säga att alla är välkomna på måndag klockan 7 och kolla på premiären. Det kommer finnas panel och vi kommer svara på alla frågor efter filmen. Det är jag, Hamza, Johnny och tre killar som är med i filmen. Tack.